lådan gömmer sig massa magiska grejer. Och det är faktiskt massa magiska grejer ifrån Wish. Och i betalt samarbete med Wish så ska jag faktiskt göra ett riktigt roligt Halloween prank på Tomu. Eller flera roliga Halloween prank. Dessutom ska vi Halloween-pynta vårt hus. Den första grejen jag tänkte att vi skulle plocka upp i den här magiska lådan, det är nämligen, jag har köpt till trädgården, jag kommer inte använda det just nu till trädgården, men det är meningen, det är inte som blompinnar det här som man stoppar ner i, i jorden. De här skeletten kommer jag nämligen dekorera, eller ja, dekorera, plantera ut i vårt badrum. Och jag hoppas att Tommy kommer bli jätterädd när han öppnar dörren till badrummet. Det ser verkligen ut som att det är någon som håller på och krälar ut ur duschen. Vad ska vi ha den här någonstans då? Någonting vi också måste ha, det är ju sån här läskig spindelnät överallt, för då gör det ju ännu läskigt. Jag tar en korin nu, jag tar en korin. Wow! Jimmy! Sluta! Du gillar så att skrämma så. Men var det med att du skulle bli skrämd eller var det dekoration? Det var jättefint gjort ju. Visst var det fint? Hjälp med Halloween dekorera. Jag gillar det som att duschat där nere och tvärdött och duschat för varmt och nej. Saken går inte alltid som man har tänkt sig. Men den här grejen lovar jag att det här kommer gå som jag tänker mig. Vill ni ha lite chips eller? Vill ni ha det? Jag ska ge lite chips. Såg ni ens vad som hände? Inmormen igen. Så, såg du ens vad som hände? Ah, ja, du kommer i alla fall få se en repris här. Hej. Har du sett GoPro-kameran? Varsågod och ta. Jimmy! Jag har en gömd kameran. Okej, okay, hur fast jag som finns här i? Jag menar, det kan inte vara värre för dig. Oh! Oh! Jimmy! Vad gör du för någonting? Akta dig för formen! Jag är för formen! Jag måste visa er det här. Vi skrämmer många på Halloween. Men tack vare den här ringklockan. Vi ska sätta upp den bara en gång. Gud, vad du rädd? Jag litar på mig. Kom. Jo, kom. Nej. Jo, kom nu. Kom. Kolla in den här coola ringklockan. Åh! Oj! Tryck på den. Nej, vet du vad? Jag kommer vara stött. Nej, det är det. Jo, jag kommer vara stött. Jo, är det stött? Nej, det jag lovar, jag lovar. Svärre, lovar du? Ja, jag lovar, det är inte det. Om, det är, om jag får en stött, då får jag ta över din kanal. Ja. För du vet att jag hatar när man stöttar och saker. Ja, jag vet, jag vet. Men vad fint du är, Jo. Jag vet, men du tryck nu. Alltså, tryck nu! Du, jag får inte. Nej, du får inte. Åh! What? Hur cool är inte den här? Alltså, vänta en sekund nu. Om du kommer besöka dem ofta så att de ska känna sig så här välkomna. Tänk att man kommer till Jimmy Tommy då. Ah, vad trevligt det här ska bli. Man känner sig inte direkt välkomna. Men det är Halloween. Det är sant. Vilken äcklig kä. Jag fick ingen stöt i alla fall, så jag antar att det är en positiv sak. Vill du ha tuggummi? Ingen stöt? Nej. Bra, då tar jag. Nej, det går inte! Vänta! Sluta! Vad är det som kan hända? Ja, exakt. Vad kan hända? Jag är jätterädd för sånt där. Alltså, jag får trust issues. Vad tar den då? Nej! Det är läskigt! Nej! Det händer inget. Nej! Det händer inget.
Vilken stöd! Inte ska få en stöd och få en stöd. Det var ju jag den klockan. Jag frågade Dami om jag skulle få en stöd. Det gjorde jag. Jag är helt 100% säker att jag frågade det. Jag måste berätta det här för er. Wish har de bästa grejerna. Undrar ni vad det här är för någonting? Jag ska visa er precis nu. Så det är meningen att man ska sätta den här på fönstret och skrämma folk. Det ska se ut som att det är någon som kikar in genom fönstret. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle sätta den här grejen, det här ansiktet, på mitt fönster här. Vi får se om han går på det eller inte. Står någon här? Ja. Nej, det ska jag med det. Det filmar. Nej, gud! Jag såg inte alls det här först. Vad tusan! Den där är jätteläskig, Jumi! Det finns bara en sån fönsterglottare. Han sitter och tittar på det. Det jag såg först bara den nedre delen. Det såg ut som att det stod någon här och glodde in. Funkar det? Vad är det här nu? Ja, titta! Titta, ser ni? Om ni har sett på flera prankvideos eller busavideos som jag har gjort på Tomu, så vet ni att han hatar spindlar. Och titta vad jag har för håriga kompisar bredvid mig här. Här, alltså de är jättebra gjorda. De är helt håriga och så har de röda ögon. Och jag har också köpt spindelväv i olika färger med spindlar på. Det här kommer bli så bra. Jag kommer göra en liten skräcktunnel. Vad tror ni om jag hänger upp det här? Det här blir jättebra. Det här nätet är så coolt. Det är så enkelt också. Det är bara liksom gjort av trådar. Håriga trådar. Ja. Gud vad rädd jag blev. Okej, jag varit rädd av mina egna grejer. Shh. Hej. Oj. Åh gud, läskigt. Ina, kom. Vi kan inte vara kvar. Åh gud, nej! Oh, förlåt inte! Jimmy! Vad gör du? Var det en spindel? Jag såg inte vad det var. Den var läskigt. Sluta, jag vill gå härifrån. Hur rädd blev du på en skala? 1 av 5. Alltså, kombination med hur fint du har gjort det här, slash fult, slash läskigt, så måste jag säga att det här var nog 5 av 5, Jimmy! What? 5 av 5? Ja, nu tar jag och Jimmy, eller jag och Hina går härifrån. Det var läskigt här. Okej, jag ska hellre spara mer. Hur mycket roligt kan man inte ha för såna här roliga saker? Och vill ni veta vad jag köpt för någonting, så finns det en länk ner i beskrivningen som visar alla grejer jag köpt från Wish. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Jag tror faktiskt att vi skrämde Tomu en hel del faktiskt idag. Ha det bra nu och glöm inte att kika in den här videon här på sidan. Glöm inte det. Hejdå och happy Halloween!